och masking. Selektiv museism, masking, lite kommunikation och manipulativa människor. Kapo! Jag lämnar ut mitt hjärta. Och jag hoppas att du inte är allt för hård med mig. För jag ska inte vara hård mot dig. Och jag hoppas inte att jag är hård mot dig. Och försök att inte ta in alla ord som någon ger dig. För det kommer inte du må bra av. Är du osäker, var inte med en person som tror sig veta allt. Jag hade överdriven tillit till människor innan. Det var väl kanske skadligt för mig själv. Men jag struntade lite i det då. För jag hade inte gått in lika mycket på djupet. Men jag var djup som person innan. Hur andra människor behandlar varandra. Vad det har för konsekvenser. Försök att inte att prata om människor som det här är sanning. När du kanske inte vet liksom. Och jag vet att man kanske inte ska vara så jävla deprimerande och prata så djupt. För det skrämmer människor. Men någon måste ju höra det. Jag kan göra det. Jag kan lägga det på mina axlar. Jag kan ta den smällen att vara lite udda. För mig har det varit problematiskt och traumatiskt att vara runt fel människor. Man kan tro att människor är rätt, men vissa människor menar inte liksom att vara typ manipulativa eller menar inte att vara på något sätt styrande. Men om man hela tiden hör liksom så här, andra människor är farliga eller andra människor går inte att lita på, andra människor är skit, killar är otrogna och killar ska hitta nya personer att hänga med liksom, och du duger inte till. Ja, men om man får det liksom tillsagt till sig själv så många gånger liksom, då kan ens självförtroende brytas ner. Och återigen, det handlar inte om blyghet. Det handlar om under längre tids... Nu blir jag jätteskakig på rösten, men det här är liksom ett ämne som jag känner är så himla viktigt. Samtidigt som jag tycker det är pinsamt att bjuda in om det här, för jag återigen öppnar upp ett sår som ligger så djupt i hjärtat. Jag kan tycka om personer så himla mycket, även om jag vet att de kanske inte är liksom, eller har varit bra och rätt liksom, för att det har varit manipulativt eller elakt mot min självbild att vara runt omkring. Och det kan liksom så här, alltså jag ska inte säga att man ska hålla avstånd från människor, men någonstans måste man hitta självdistans och veta att nej, det här är inte någonting på mig, jag ska inte ta åt mig, den pratar inte om mig. Men om man inte har det liksom så här stödet i sig själv att kunna ta saker med lugn och ro som någon säger, och om man själv överanalyserar, ja, då kan vissa kontakter och vissa vänner bli problematiskt att hänga med. Jag har vissa personer även i släkten som har gjort övertramp och ärat mig för livet. Och alltså det är läskigt liksom hur vissa konversationer och sånt, att en konversation kan göra, alltså en enda kan göra att hela ens världsbild raserar. Jag pratar om att jag har fått höra från en i släkten att min pappa inte är min riktiga pappa. Och då gick jag runt och nojade om det
under så lång tid. Liksom så här, va? Inte min pappa min pappa? Är kanske inte min mamma heller? Är jag adopterad? Vem är jag ifrån? Bla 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 bla. Och det är så här, varför säger en människa sånt? Nej, människan kanske inte är frisk själv. Nu ser jag det. Nu förstår jag det. Nu är jag vuxen nog att inse att, ja, om det skulle vara så att inte min mamma och pappa är mina riktiga föräldrar, nej, då skulle inte jag give a jack shit about that because I love them. Så det spelar ingen roll. Men det handlar inte bara om en händelse. Det handlar om trakasserier, det handlar om fysisk och psykisk våld under flera års tid liksom. Och nu pratar jag inte om släktingen. Jag har blivit totalt nedbruten på, ja, typ hemmaplan. Så, och det här är så känsligt och det är så djupt och det är läskigt att prata om det, för att ju mer jag öppnar upp mig om mina sår, desto färre människor vågar vara kvar hos mig, för de tror att jag är galen. Bara, ja, jag är galet ärlig liksom. Och jag skakar för att jag tycker det är läskigt att prata om. Selektiv mutism. Har jag det? Jag vet inte. Jag kanske har det. Men förmodligen har jag det. Av år av dåliga kommentarer mot mig. Så YouTube-kanalen Tala om tystnad. Där kan ni lära er mer om selektiv mutism. Jag googlade selektiv, för vad jag tror i mitt huvud vad selektivt är, det är någonting som är valt eller något sånt där. Men synonymer på selektiv är vald eller begränsande eller exklusiv. Men de orden är ju, allihopa de orden är ju så olika. Men jag har tänkt att selektiv är just val, alltså att man väljer. Men selektiv mutism väljer man inte. Till exempel, man väljer inte att vara tyst när det känns som allra viktigast att prata ut. Skulle jag kunna säga det här till en person som jag inte litar på? Nej. I ett möte där jag faktiskt möter en person? Nej. Eller kanske, för jag har ADHD. Och jag säger väldigt mycket saker som jag ångrar sen. Så det är fan svårt. Det är från dagsform till dagsform. Jag kan öppna upp nu as mycket och as fort. Men ja, jag väljer inte att stamma när jag är i jobbsammanhang. Jag blir bara så jäkla nervös. I början, alltså i skolåldrarna och i skolåldern och i, innan de här åren som blev kalabalik för mig, då var jag som en pigg, frisk fläkt och bara la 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 la. Och studsade runt på jobben och hade, ja, ganska kul faktiskt liksom. Men efter mycket påhoppningar, efter nedbrytning totalt, då blev inte jag samma person. Och jag vet att man kanske inte ska vara så jävla deprimerande och prata så djupt, för det skrämmer människor. Men någon måste ju höra det. Jag kan göra det. Jag kan lägga det på mina axlar. Jag kan ta den smällen att vara lite udda. För jag känner att jag vill inte stå och se på. Jag kanske har det, jag kanske inte har det. Men jag tänker inte vara den som låter andra vara i det skicket utan att få en röst hörd och säga det är okej. Få ut mer kunskap av vad det är för någonting som vi pratar om.
hur vi lever, hur andra människor behandlar varandra, hur det, vad det har för konsekvenser. Försök att inte att prata om människor som det här är sanning, när du kanske inte vet liksom. Ja. Jag hade överdriven tillit till människor innan. Och jag, det var väl kanske skadligt för mig själv. Men jag struntade lite i det då. För jag hade inte gått in lika mycket på djupet. Men jag var djup som person innan. Men efter händelserna, åren, så blev jag nedbrytt. Bruten. Nedbruten. Och jag hoppas att jag har fått ut alla ord. Jag ska våga lägga upp den här. För någon måste ta på sig. Någon måste ta på sig ansvaret. Jag tror att det är någon, eller? Ja, jag kanske kan vara någon hjälp för någon. Jag skämmer gärna ut mig för att någon ska må bättre där ute. Och försök att inte ta in alla ord som någon ger dig. För det kommer inte du må bra av. Är du osäker, var inte med en person som tror sig veta allt. För det är livsfarligt, tror jag. Jag ska inte säga till dig om vilka du ska träffa eller inte träffa. Men umgås med människor som ger glädje. Och inte talar om människor, si eller så. Jag vill bara att du ska vara rädd om dig. Och jag gör likadant nu. Jag vet inte. Men det måste komma ut. Du måste komma ut, dra bort plåstret för att kunna andas. Ja. Jag har under många år fått höra att människor ska man inte lita på. Och det har gjort. Det har gjort att jag haft svårt, och sen har jag efter många år börjat inbilla mig att nej, man ska inte lita på människor. Men det är fel. Det är fel. Lita på människor. Men välj vad du delar med dig av. Gör inte som jag. Blotta inte hela dig själv och dina tankar och din själ. För du får inte någonting tillbaka. Jo då. Det kanske du får. Men välj vilka du säger vad till. För du är värdefull. Och du förtjänar att vara bland folk som är lyckliga och härliga mot dig. Inte lyckliga, alltså glada mot dig. Ge dig positivitet. Var runt människor som inte bryter ner dig. Och hur vet man att man är med folk som bryter ner en? Skitsvårt. Jag är bara rädd om dig. Jag är rädd om mig själv nu. Jag vet bättre nu. Ja. Alltså det jag ville säga är att jag är rädd för att prata om det här. Så snälla, ha överseende med att det kanske är rörigt. Jag vill göra det bra och välgjort. Men jag är lite rädd för att prata om det här. För jag bryr mig om personer. Även om folk sårar mig, även om folk förstör mig, så bryr jag mig. Och jag önskar inte något ont till någon människa. Jag är en duktig tjej. Jag är en duktig flicka. Jag maskerar. Jag maskar. För att våga säga saker. För att våga leva ut och andas. Masking är ett helt annat kapitel. Det kommer jag inte prata om idag. Men jag ska prata om det. För det är så viktigt. Okej, lite fort. Jag maskar. Ställer mig in i ledet likadant som alla andra för att passa in så att inte jag blir utfryst. Typ så. För att inte bli lämnad av flocken. Ja.